Hemmalaget i svart och gult och gästande Västerås i sitt vita ställ är det som gäller när vi nu ger oss in i detta möte mellan Vimmerby som gör sin 12:e match och Västerås sin 11:e den här säsongen. Västerås med 9 poäng. 4 mål och 5 assist så här långt under upptakten. Vinner Vimmerby pucken. Bra skottläge där. Och där sitter i mål. Och det är 1-0 för Vimmerby tidigt i matchen. Vi har inte spelat en minut än. Martin Perna är det som sätter dit pucken. Han har inte fått sitt namn på ryggen än. Och det är lite slarvigt också av Västerås här som går bort sig. Slarvar i passningsspelet. Svaga beslut och så sitter pucken. Engstrand. Lite felskärm. Alltid Sjögren kan gå in framför, kan gå in köksvägen, gör också det. Så ligger pucken fri för en stund och så har han den i plockhandsken igen. Och så är det irriterat Hansen och Engstrand. Här är det läge för Västerås i en man kort. Ja, det finns Karlsson i vänsterläge med Biren Dutton. Studsbuck där istället åt höger. Levin delar ut den där tacklingen på Komarek, det är bra. Gillar publiken också, Jakob Karlsson. Lyckåsen som gärna vandrar ut mot vänsterläge och även vid blålinjen. Hittar rätt med den där passningen. Nu då, Fransén. Lyckåsen drar till direkt med ett sämre skott av honom. Engstrand inne och Kvist inne också. Nytt skott från Lyckåsen i mål. Och hittar de rätt i powerplay. Och hittar rätt i matchen, det är 1-1. Albert Lyckåsen. Tredje målet för säsongen. Först kom missen då, pass in från Fransén. Och då vill han rätta till siktet. Och det gör han ju också här. När han drar till direkt. Vart passerar den? Ja, han är inte ner med benskydden där, Claes Endre. Ja, en högre växel nu för Västerås i sitt powerplay-spel. Jacob Hayhurst att styra härifrån, det gillar han. Fransén, Hayhurst. Och så Lyckåsen drar till igen. Och det är turen i målet, för målet är öppet. Oskar Kvist gör 2-1 för Västerås. 4:59 in i den tredje perioden. Och det är väl hans första mål den här säsongen. Ja, det är det. Det första i Hockeyallsvenskan för Västerås. Tungt skott och sen är målet öppet. Det är bara att raka in den där pucken. Efter att Albert Lyckåsen dragit till med ett nytt fint skott i det där läget i den positionen på isen. Och Lindgrens utvisning blev... Och det blir inget skott, det blir inget avslut. Utan Västerås med ny tränare som huvudansvarig, Erik Karlsson.